Hej och välkomna till Bohuslän. Jag sitter under fästet till en av Tjörnbroarna med en vidunderlig utsikt över Stigefjorden och över målgången till Tjörn runt. Det här är världens största kappsegling inom skärs. Uppemot 1000 båtar är anmälda. Tjörn runt, det är som seglingens eget Vasalopp. Här finns både eliten och blåbären. Här finns världsmästare och vanliga familjer. Och alla kan de tävla mot varandra i ett sinnrikt handikappsystem. Lys kallas det för. Klockan 8 i morse så gick första starten och en del har, ja, de håller på och går i mål. Och andra har många timmars seglande framför sig. Under den här timmen så ska vi visa dramatiken i de trånga passagerna. Vi finns ombord på en av tävlingsbåtarna. Vi finns i en följebåt och vi ska prata med seglarna förstås. Mobiltelefoner till rätt pris. Telebolaget nu även i Kungälv. Vi har täckning för vad vi lovar. Telia Mobitel. Stenungsund i södra Bohuslän ligger bara några mil norr om Göteborg. Vi satsar på framtidens industrier. Bo i centrum i vackra Stenungsstrand med plats både för båten och bilen. På gångavstånd finns Europas vackraste köpcentrum med 60 specialbutiker. Stenungsund har det mesta och lite till. Electrolux, Volvo, ABB, Ericsson, Saab. Några av Semcons kunder. Vi är specialister inom mekanik och elektronik, processteknik och teknikinformation, utbildning och kvalitet och data. Vi finns på 10 orter i Sverige. Åmål vid Vänern är en unik kommun med obegränsade möjligheter. Ring näringslivskontoret 0532 170 00. I Färjelanda finns allt. Livskraftig industri, närhet till 18-års golfbana och till naturen. Ett paradis för alla åldrar. På Hovesten kan du bo i radhus med samma känsla som i en egen villa. Att bo hos Riksbyggen i Färjelanda ger livskvalitet. Hogia Communications. Vi kan mobildata. Mobiltelefoner till rätt pris. Telebolaget nu även i Kungälv. Vi har täckning för vad vi lovar. Telia Mobitel. Festabs gratänger från Kungshamn i Bohuslän gör vardagen till fest. Innanför Paternosterskäret ligger Tjörns kommun. På Tjörn handlar livet om hav och natur. Här finns industri för fiskberedning, många framgångsrika rederier och en stor import- och exporthamn. Tjörn, hav, natur och miljö, både vardag och fritid. Längst ut på Stångenäs i Bohuslän ligger Lysekil. Här har du gångavstånd till affärer, bad, nöjen och båthamn. Lysekil är en idyll året runt. Hos Lysekils bostäder kan du bo till mycket låga hyror. Bara utsikten kan vara värd pengarna. Vill du också bo så här? Ring 0523 132 30. Den gick redan klockan 8 i morse och då var det katamaranerna som började, inte sant Sven? Ja, det stämmer. Först startar katamaranerna för att de är de snabbaste båtarna och sen kommer de stora kölbåtarna. Och sen kommer hela fältet. Sen kommer gänget. Mm. Du har varit med och seglat Tjörn runt och vunnit till och med, så du vet hur det känns där i starten.
Starten är ju alltid väldigt speciell i alla tävlingsformer och kanske framförallt i segling då när man har vind och taktik och båtar runt omkring sig som gör olika manövrar. Så det är inte så himla lätt? Nej, det är svårt kan man säga. Mm, spännande. Vi ska se hur det gick i morse. Ganska bra. Vi bland Max Reisnarna så fick en lova start. Han legat en 4-5 kanske. Bara en startgrupp. Nu blåser det inte så mycket längre. Nej, det har minskat lite grann, ja. Det är mest här tror jag inne vid bron här. Om man kommer ut en bit så blåser det väl mer. Allting är ju lätt om man kan det. Men visst är det svårt inledningsvis att segla. Att starta när man ger sig iväg ut i körn runt, handlar det om mycket taktik, Sven? Ja, det gör det. För det är väldigt mycket båtar i en segling som körn runt. Du måste ha en grundtaktik vilken väg du vill gå. Och sen försöka komma åt det hållet så fritt som möjligt för andra båtar. Så det kan hända att man kan veta att där borta kommer en liten vind och den ska man försöka liksom fånga? Ja, du kan läsa det kanske på vattnet, kanske på moln och läsa strömmen i vattnet också. Och då kan man knycka vind av någon annan också? Ja, du kan hinna först till vinden kanske om du är vaken och har någon kille som sitter och spanar efter vind. Sen kan du givetvis täcka båtar och knycka vind som du säger. Så det här handlar väldigt mycket om skicklighet, det här med att kunna komma iväg bra i starten? Du måste vara förutseende och skicklig. Mm. Vi sitter alltså vid målgången med en utsikt över målet. Men jag tror inte, om vi kopplar över till bilderna där nere från målbåten, så tror jag inte det finns en endaste båt där nere. Det är inga som har kommit till målen. Nej, det ser dåligt ut än så länge. Vi har haft lite otur. Det blåser ju friskt här. Men på övriga delar av banan så verkar det väldigt lugnt, tyvärr. Det började ganska bra, men hur mycket vindar var från början? Ja, från början 6:30 i morse. Före start så blåste det 8 sekundmeter på startområdet. Men runt starten så var det väl kanske 2-3 meter per sekund. Och sen har vi fått rapporter efter under förmiddagens lopp att nu blåser det bra, har det sagt. Nu blåser det 7-8 sekundmeter. Och sen har det försvunnit ner mot 3-4 igen. Ja, och det stämmer ju ganska väl med SMHIs rapport i och för sig, för att de sa växlande vindar. Och sjöbris under dagen. Och det är vad vi känner här nu. Nu kommer sjöbrisen att bygga upp. Mm. Eventuellt så har vi med den allra sista båten på telefon. Den som ligger allra sist. Vi ska försöka. Vi har alltså ett mobiltelefonsystem med... Ja, vi har alltså ett mobiltelefonsystem som gör att vi ska under den här timmen ska vi försöka träffa på båtar successivt. Och den sista båten, den har knappt passerat Tjörnbron. Min sista rapport på den båten var att den låg strax norr om Tjörnbron och då har den inte passerat Tjörnbron. Ja. Utan den har kommit kanske 300-400. Sven Bertil tror jag vi har med oss. Hallå? Ja, hallå där. Hej Sven Bertil. Var finns du just nu? Just nu så ligger vi strax söder om Klädesholmen. Och vi har lite dåligt med vind. Vi har kanske en halv sekundmeter och det har vi gjort kanske 3 knop, 4 knop som bäst då. Inte riktigt som vi är vana vid, men det blir så ibland. Men du Sven Bertil, du seglar ju den här Formula 40 båten nu. Ja, det stämmer bra det. Ja, så det är inte den sista båten vi har i mål utan det är den första flerskrovan.
Ja, jag tror nog att vi har några fredskrovsbåtar, två katamaraner före oss. Vi fastnade i ett indål strax när vi gick ut ur innan drömning där. Där gled de förbi på andra sidan då. Ja, just det. Vi var lite oförskämda här. Vi sa att du var den sista båten som inte än har hunnit under Tjörnbro, men det stämmer inte. Nej, det tror jag nog aldrig varit. Jag har varit först Tjörn i alla fall 6 gånger. Vi kan väl ge dig lite upprättelse där, Sven Bertil, och säga att det är du som innehar banrekordet runt Tjörn. Ja, det stämmer bra det. Det tog 2 timmar, 10 minuter och 15 sekunder tror jag. Ja, det är helt korrekt. Men det står vi inte idag. Nej. Nej, då behöver man bättre vindar än idag, du. Ja, idag har det varit lite dåligt med vind. Vi har gått som fortast kanske 12-14 knop då. Men när vi seglade här för 2 år sedan, då var vi uppe i 30 knop. Så lite mer vind hade vi nog önskat oss. Mm. Det har växlat en hel del, inte sant? Förlåt, kan du inte... Vindarna har växlat en hel del nu under förmiddagen. Ja, det har varit väldigt växlande vindar. Det har inte funnits någon riktig gradient som har tagit över den, utan solen har inte heller kommit igenom och värmt upp så att sjöbrisen har kommit igång. Utan det har varit vindar från väldigt varierande riktningar och styrka då. Okej, vi ska inte störa dig längre. Du ska få fortsätta att segla. Lycka till i tävlingen, du. Ja, tack ska ni ha. I Kyrkesund, där kan man... Förresten, Sven, vi kan väl visa på kartan som du har framför dig hur tävlingen går till. Man börjar alltså, visa först högst där uppe. Ja, vi börjar Hellige Stenungsund och man seglar då runt Tjörn med sols. Och Sven Bertil som vi talar med nu, han ligger här ute någonstans. Ska vi se så jag kommer rätt. Nu sitter jag upp och ner på tyvärr. Men den ligger här ute. Och klungan av båtar, den befinner sig här någonstans. I och vi, var finns vi? Vi sitter här. Så det är en bit att segla? Ja, det är 27,5 distansminuter. Mm. Det är cirka 4,5 landmil kan man säga. Mm. Och nu ska vi få se hur det ser ut vid Kyrkesund. Var är det någonstans? Kyrkesund, då är vi här. Det är där. Och där är en av de värsta passagerna egentligen när det är mycket båtar. Det är en spännande och rolig passage. Mm. Då vänder vi över till Kyrkesund och ser bilder därifrån. Och så ska vi försöka tala med spiken i Kyrkesund som heter Lasse. Finns han med oss på telefon? Lasse har varit spiker i ganska många år. Han har varit spiker sedan, jag tror det är 89. Mm, och det här att vara spiker på olika ställen, det är viktigt för det finns väldigt mycket publik. Mellan 25 och 30 000 människor följer tävlingarna. Ja, det är jätteviktigt och det håller ju upp intresset för tävlingen på plats. Trots att det inte blåser ofta så kan man informera var båtarna ligger och så vidare. Och då har ni på flera olika ställen så har ni positioner med en spiker och sen lämnar ni också regelbundna... Rapport om resultat och placering. Har vi Lasse med oss? Hallå Lasse. Ja, jag är med dig, ja. Hej du. Hur är det i Kyrkesund? Jo, här spricker solen igenom för första gången idag. Och det kommer lite vind faktiskt. Men vi har väl än så länge bara haft en båt som har passerat oss. En enda båt? En enda båt, ja. Och det är 3 Kronor som har gått förbi än så länge. Och 3 Kronor, det är den allra snabbaste och största båten i sammanhanget, eller? En gång till, jag hörde det lite dåligt här. 3 Kronor, det är en av de största och snabbaste båtarna. Ja, det är den som har vad vi kallar för högsta lystalet. Alltså den som har skyldighet att segla snabbast ut allihopa. Och Thomas Wallin som skeppade på den gick förbi här över en timme före närmaste konkurrent. Det är ganska ensamt för honom. När tror du att det riktigt stora följet av båtar kommer till Kyrkesund? Vad sa du en gång till? När tror du att det riktigt stora kopplet av båtar kommer till Kyrkesund? Tyvärr får vi nog räkna med en timma till. Vi vet att nere på vår andra mätpunkt nere vid Kårevik har det passerat ett 50-tal båtar nu. Och det innebär att vi får alltså vänta en timma till här innan vi börjar och... trycka till ordentligt i Kyrkesund. Vi återvänder till dig Lasse. Hejdå. Tack för oss. Hej då. Ungdomar som är mellan 7 och 15 år, de får segla optimistjolle runt Stenungsön, en tävling som avgjordes igår och det här var för 11:e året i rad.
I lilla Tjörn runt är både båtar och deltagare betydligt mindre än i Tjörn runt, men det är också den enda skillnaden. Förberedelserna är minst lika noggranna. Minuterna innan start duggar det tätt med facktermer och för oss landkrabbor är det inte lätt att hänga med. Botten heter det som är uppe där man står på heter durk och tampen heter, eller snöret heter tamp och massor av saker. Inte höger och vänster heller? Nej, styrbord, barbord. Vilket är vilket då? Det vet jag inte precis riktigt. Ja, det är riktigt nervöst. Detta är vår första tävling, riktiga tävling, seglarläget. Johanna började i, här efter midsommar och var med på första seglarläget. Och så det är lite nervöst. Men annars så seglar vi. Vi har varit ute 5 veckor den här sommaren och seglat. Ja, enkom för att träna henne? Nej, mest för att vila pappas nerver efter vintern. Första gången vi var ute och seglade så gav jag henne många goda råd och det slutade med att hon seglade precis åt andra hållet så fort jag närmar mig med gummibåten. Så att jag kommer nog ge ett annat råd om jag kommer i kontakt med henne. För startflaggen nu och så ner bakom alltihopa. Hej då! Du Erika, du ser oerhört proffsig ut. Berätta vad du har på dig. Jag har på mig en överdel från en torrdräkt och en flytväst. Mm. Tänker du ramla i? Nej. Bäst ta det osäkra för det osäkra. Berätta mer vad du har på fötterna. Båtskor. Men det ska inte vara torrt i båten då? Jo, men ifall det blir blött som skorna blir blötta så värms det upp vattnet i skorna. David Rodell, vinnare i äldsta klassen. Ja, det var ju ganska tufft i början så här, men det var ju mest på kryssen i början som det stod emellan. Sen var det ju läns princip runt hela ön och sen nu just bara kryssa upp mot mål och hålla långt in till land så att inte strömmen tar. Vad händer nu? Blir det dopingkontroll? Nej, det tror jag inte. Nu, vad gör man om man behöver gå på toa mitt under en segling? Man får hålla sig. Det är så. Inte mitt under en segling, kan man ta efter segling om man kommer till mål, annars förlorar man så mycket båtar. Men segling, är det något för tjejer? Är det inte bättre att hålla på med gymnastik? Nej, jag tycker det är lika mycket tjejsport som killsport. Man behöver vara ganska stark och så, men att det är kul att det är så många tjejer som håller på tycker jag. Så att det är lika mycket tjejsport som killsport tycker jag. Men är det extra roligt att piska killarna? Ja, det är det. Den kommande generationen som sen ska segla Stora Tjörn runt som nu seglade Lilla Tjörn runt. Och igår kväll så var det ett hektiskt arbete för alla dessa 1000 seglare och deras besättningar att de skulle ge sig iväg. Så här dags på kvällen brukar det vara ganska lugnt, men den första timman var intensiv. Det tog en hel timme innan vi fick den första luckan här mellan... När klockan var 6. Verkar folk laddade, tycker du? Ja, det är de. De är laddade. Snart kommer det roliga gänget också. Grabbarna som kommer vid 10:30 tiden. Vad ser du mest fram emot inför morgondagens tävling? Ja, att vi får en fin vind. En härlig kryssstart härifrån. Och en spinnakegång genom Kyrkesund. Det skulle vara kul. Framförallt med tanke på att tv ska vara med och filma så är det... vackert och roligt att se. Det är inte den här båten du ska tävla med imorgon va? Ja, det ska bli lite långrande tror jag om man prövar den här båten. Men faktum är att när man startade seglan, när vi gjorde det, jag är från Stenungsund, så hade vi den här typen av båt. Inte optimist, men Jolly Scott var en liknande båt med en spetsig för på 60-talet. En stor klass i Stenungsund. Då vet du hur man laddar upp inför en sån här stor tävling. Bästa tips? Ja, ja, det finns många bra tips faktiskt. Och jag tror att det har med att göra med åldrar. För att när vi var lite yngre så laddade vi upp på den sidan. Stretching och så i barerna. Men nu när man blivit lite äldre så får man lägga sig god tid och känna sig någorlunda utsövd för att orka med det. Vad gör man så här på båten kvällen innan? Man förbereder sig väldigt noga för morgondagens segling. Och det gäller att plocka i ordning i båten och se till att allting håller och skot och tampar och sånt. Är du nervös inför imorgon?
Nej, inte speciellt. Jag tror jag har seglat en 10-20 körn runt eller någonting sånt där. Så det börjar gå på rutin nu. Men det är fortfarande lika kul. Vad tänker man så där precis strax innan start? Att ha fri vind. Det är det som gäller. Vad är målsättningen för imorgon? Ja, det är att vinna definitivt. Finns inget annat som gäller. Kan det här verkligen vara rätt sätt att ladda upp inför en sån här stor tävling? Ja, verkligen tycker jag. Det behöver man faktiskt, tror jag. Vad kommer man själv vara för uppgift imorgon? Ja, det har vi inte bestämt riktigt än, men det tar vi under tiden. Det blir väl något av snörerna som jag ska dra i. Ursäkta mig, ska du vara med och tävla imorgon? Nej, det ska jag inte. Min man är med. Ska du titta på, givetvis? Jajamän, i Kyrkysund. Vad tror du om förutsättningarna för honom? Ja, han 20:e i klassen. Vad heter båten som han tävlar med? Bredrida. Så du laddar upp på ditt eget lilla sätt idag? Ja. Vad gör den maken då? Han sitter i båten med sitt gäng. Ja, det var uppladdningen igår alltså. Det är ganska spännande där att ladda upp dagen innan. Ja, det är en viktig bit också. Det är en viktig bit. Nu ska vi bege oss till Båteviken där vi har haft en kamera som har fångat in de första båtarna som kom. Är bilderna på gång med Båteviken? Ja, nu står vi på berget på Tjörns sydspets här. Och vi ser Tre Kronor. Den svenska Amerikas cuputmanaren 92 passerar i väldigt lätt vind. Och han är förmodligen väldigt långt före de övriga båtarna. Ja, det var ju en timme före Kyrkysund sen. Så att den borde ju egentligen segla lika snabbt som typ Sonny Semcon eller den här danska båten. Men den har fått ett väldigt försprång. Ja, den är något större och något snabbare. Framförallt i lättvind så får den sin fördel, den här båten. Nu har de fått lite mer vind där, ser det ut som. Det är väl på... Ja, det är på samma ställe ungefär. Nu gör de ett slag här. Går över på styrbordshals. Vi ser det att det inte är speciellt mycket tryck i seglarna. Det är väldigt lätt vind. Det är Sony Semcon, den här båten som vi har i bild nu. Det är inte Tre Kronor längre. Och det är den här V60-båten som deltog i Whitbread-seglingen. Och skeppar ombord på den båten i den här tävlingen och i år är Magnus Olsson. Som vi sedan kommer att visa ett litet reportage ifrån. Ja, för jag fick vara med ut och segla i förrgår med den här båten. Och det var spännande faktiskt äventyr som vi ska visa lite senare. Nu ska vi se om vi kan få med... Men nu är det flerskrovsbåtar som ligger i bild. Och det betyder katamaraner och sånt här? Det är fler än ett skrov, kan man säga. Finns det fler än två? Ja, det finns trimaraner också. Inte fyra, inte nej, fem? Nej, inte vad jag har sett. Det kan finnas. Men en annan eka som är ute. Här kommer då, tror jag är Buxesnäcken. Den danska båten som har varit med vid Tjörn runt ett antal tillfällen. Välkommen gäst. Väldigt fint seglad båt. Jag tror att vi ska ringa upp någon samtidigt som vi pratar med till bilderna av de här katamaranerna. Pelle Pettersson har vi med på telefon, tror jag bestämt. Hallå, hallå. Ja, jag är med. Hej. Hur har det varit idag? Hur är det rättare sagt? Det har varit väldigt trögt. Det har varit lite vind och mycket med motström. Så det har varit långsamt. Det har gjort som förra året då när många båtar slängde draggen i motströmmen och den... Ja, vi har haft draggen framme på gång, men varje gång vi ska slänga i den så har det kommit en liten puff. Ja. Men det är ett bra sätt att skrämma igång vinden så då och börja förbereda det där. Ja, det är samma som regnkläder och regn. Ta på dem precis, så blir det sol. Samma grej, ja. Jag tror man måste förklara det här för de som inte seglar, varför man kan tjäna på att slänga i draggen. Kan du förklara det? Ja, det visar sig ganska snart. Man tycker att... En båt går väldigt mycket fortare än den själv och då visar det sig att han har slängt draggen. Det är så att vattnet rör sig motström som vi hade i detta fallet hastigare då än vad båten gör i framfart. Så
Så resultatet blir att man rör sig baklänges då, man ser till botten och land och så vidare. Var befinner du dig nu, Pelle? Vi befinner oss ungefär mitt emellan Åstol och Dyrön. Mellan Åstol och Dyrön? Ja. Då har du inte kommit speciellt långt, du? Nej, det har vi inte. Har du seglat långsamt? Har du seglat långsamt? Ja, vi har nog gjort vad vi har kunnat med våra förutsättningar. Seglar ju en så kallad motorseglare som inte riktigt har tänkt att kryssa med i lätt vind i alla fall. Men så fort vinden kommer så går vi jättefint. Vad är det för båtar runt omkring där nu, Pelle? Ja, du, närmast ligger en Vasa 410, ser jag. Ja. Nummer S, vad står det, 9412. Men då har ni seglat bra ändå. Ja, det tycker jag. Det har varit hyfsat i alla fall. Vi har väl en del framför oss, men jag hoppas huvudparten är bakom. Vad är det för svårigheter med att segla Tjörn runt? Ja, du, när det är en sån här dag, då har det varit rätt mycket lotteri, va? Vilken sida av den här Hakefjorden man ska gå. Strömmen växlar ju lite grann och vinden också, så att det är väl närmast ett lotteri att befinna sig eller sätta på rätt kant, så att säga. Spelar det någon roll om man är en skicklig seglare eller inte? Ja, det hjälper väl om man försöker segla optimalt i alla lägen, men så här, om man otur och hamnar på fel kant så hjälper det inte så mycket hur duktig man är annars. Lycka till i fortsättningen, du. Tack så mycket. Nu ska vi bege oss ner till Tjörns allra sydligaste spets med en vidunderlig utsikt ner till Tjörnekalv. Är det Tjörnekalv? Ja, där ligger Tjörnekalv. Mm. Och det är några båtar som har passerat Tjörnekalv. Ja, det är några stycken. Och här ser vi återigen Amerikas Cup-båten med Thomas Wallin vid rodret. Och jag ser inte riktigt vad det står i seglet, men det står... vad står det här? Ser du det här, Agneta? Sweden. Ja, men längst ner. Gamla. Gamla, nej. Ja, vi hann inte läsa det. Ja, vi har Mås som tittar på Tjörn runt. Gamla stans. Alltså, det är reklam man har satt upp här. Det var ju ovanligt. Ja. Nu är det så att vi har de största båtarna mest på bilderna nu i början av det här programmet, eftersom det har blåst så pass sakta, så det är de som går fort. Det stora startfältet, det får vi mot senare i programmet. Ja, förmodligen så kommer inte de att komma i mål för närmare 6-7 tiden ikväll som det ser ut just nu. Mm. Men de här bilderna de visar nu strax utanför Tjörns sydspets då, och det var väl i stort sett det som Pelle P låg i det ögonblicket som vi ringde upp nu. Jag var de ganska nära berget och slog här, och det är Semkornbåten. Man måste gå ganska nära land. Ja, har de motström så ska man hålla sig nära land, för att strömmen minskar ju grundare vattnet i. Mm. Här har vi 3 kronor igen. Nu har de fått lite mer vind på utsidan där. De håller säkerligen en 6-7 knop i det läget. Ser du vilken båt det är, Agneta? Det är i stort sett på samma läge man kommer in. Det är också på Tjörnekalv, sydspetsen. Han går också väldigt nära berget, in på samma ställe och gör ett slag. Ja, vi har lite ljud här ovanför oss, så det är... Jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Det är en segelflygare med små specialmotorer som låter. Vi ska väl se om vi kan fånga in dem i bildet senare. Här har vi dem. De är här och flyger vänligt över oss. Ja, det är festligt. Det tillhör Tjörn runt. Magnus Olsson, han är alltså skeppare ombord på båten Sonny Semcon och kanske mer känd då under namnet Intrum Justitia när den seglade Whitbread-tävlingen jorden runt. Och det är allt skillnad att segla jorden runt och segla Tjörn runt. Segling, det är utmaningar, eller? Ja, det som du märker här. Här står vi och du är lite reserverad, men jag tycker det var modigt gjort. Jag håller mig i master. Ja, jag håller mig i dig. Du är rädd någon gång?
självklart är vi alla rädda. Men vi har ju, rädslan är ju för oss något positivt. Vi letar ju efter den här adrenalinavsöndringen och den får vi mycket av. Och mycket adrenalin, man blir ändå starkare, man blir ändå mer vaken, man blir ändå mer alert. Så att nej, det finns något behov av det och det är en mysig känsla. Varför tycker du om att segla? Jag tycker det är kul. Dels framförallt att kappsegla, så är det ju en sport och spänning och intensivt och manövrar och taktik och sånt där. Det är jäkligt roligt. Är det svårt att vara tjej? Nej, jag tycker inte att det är svårt att vara tjej. Men är det svårt att segla för dig? Är det tufft? Är det tungt? Är du för liten och svag? Nej, jag tycker nog jag klarar det ganska bra faktiskt. Men det är styrka det kan handla om? Ja, i vissa lägen så är det väl ren råstyrka sådär. Men mycket är väl teknik också. Om du jämför med att segla jorden runt och segla Tjörn runt... Ja, du, jag vet inte om det finns några likheter med den här segling, men det ena förtar inte det andra på något sätt. Det är väldigt skojigt att få komma till västkusten och segla Tjörn runt. Och vi är ju lite ute efter det där banrekordet på Tjörn runt. Nu ser det väl som sagt illa ut att kunna ta det, för att det kommer inte blåsa för mycket. Men det är lika kul att komma hit ändå. Är det inte svårt med så här stor båt att segla inomskärs? Det är just på Tjörn runt som är då där man kan vinna och... förlora mycket på de här alla genvägarna som finns, och man måste ju hålla tungan rätt i mun med en sån här båt som går ungefär 4 meter djupt. Lagarbetet måste vara väldigt viktigt på en sån här stor båt. Ja, det är det, absolut. Misslyckas man med manövrar, då kan man ju tappa jättemycket. Och då kan man tappa självförtroende med? Ja, laganda kanske i såna fall, tror jag med på. Skulle du vilja satsa på det här? Skulle du vilja börja med whipple-seglingar? Hemskt gärna, om man hade en chans. Vad är det som krävs? Otroligt mycket kunskap och sen att hitta rätt gäng, tror jag. Och sen måste du ha mycket folk för att tynga ner båten. Ja, det är alldeles riktigt. Man måste ju ha någonting som ger motvikt till de här vindkrafterna som verkar på seglet. Och ett sätt att ha sån här motvikt är ju med ballastvatten, som egentligen sån här båt som Sony Semcon är. Men i de här korta slagen som man måste göra under Tjörn runt, och hinner inte vi pumpa ballastvatten från ena till andra sidan, utan då använder man folk istället. Så att vi har väl en 10 stycken som är bara i ballast, och deras uppgift är att flytta sig från ena till andra sidan när man slår. Sony Semcon-båten alltså. Och just nu så tror jag bestämt att den befinner sig i Kyrkesund. Hallå Lasse. Ja, hej, det stämmer gott. Vi har precis Semcon-båten passerat här under pukor och trumpeter och i publikens stora jubel. Jag tycker det är lite lustigt det här att de måste vara 20 man för att tynga ner den ordentligt för att de förbarlas tankarna. Och det syntes tydligt att det var mycket folk när den passerade. Ja visst, de har närmare bestämt 21 man ombord, eller rättare sagt 20 man och en kvinna ombord. Hon påstår i och för sig att det inte var allt för jobbigt när det gällde seglingen i alla fall. Har du någon aning om hur mycket folk det är där i Kyrkesund? Ja, uppskattningsvis så sitter det väl ett par tusen människor runt omkring oss som vi kan se. Utan bekymmer, och vädret här nu är riktigt, riktigt trevligt. Solen sticker i ögonen och vinden tilltar och håller på att vri lite grann mot väst. Och det är ett positivt tecken. Och man kan säga att det här med Tjörn runt, att det har ökat år för år med publiken. Att nu är det är en glädje med Tjörn runt för många av de omkringboende också. Ja, här ute på Kyrkesund, jag tror att jag kan tala för befolkningen som bor där och all publik. För varje år blir det alltså mer och mer publik, och det är ju vår satsning också. Vi ska göra det underhållande här så att de inte bara ser en massa segel utan också får så mycket information det någonsin går. Vad kan du berätta för information där ute? Ja, jag kan informera, om du ser det rent seglingsmässigt givetvis, att vi är lite grann besvikna. Vi har haft mer vind hittills. Däremot så verkar publiken ute ha lika roligt som tidigare om åren, och alla är kvar här och väntar på den stora anhopningen till båtar som vi väntar hit om en dryg timma. Jag såg precis att Intrum tog ni sen genacker där. Det var någonting som vi inte såg kanske så klart i bild, men det är ett segel som kanske är 400 kvadratmeter stort som man drar ner på däck och ner under däck. Ganska inom, stort. Inom några sekunder. Ja. Nu hörde jag inte vad Sven sa för någonting. Jag sa det att Sony Semcon-båten tog ner sin spinnaker, eller genacker precis.
Och det är ett segel som är cirka 400 kvadratmeter. Ja, det är ett fantastiskt segel. Vi såg det här, de satte det här alldeles innan de gick in i Kyrkesund. Och jag vet inte heller om ni informerar på TV-publik att det är ju den båt som faktiskt har världsrekord när det gäller snabbheten. Den världens snabbaste båt under en 24 timmars segling. Ja, just det. Har du några fler intressanta data, Lasse? Ja, att vi har mer båtar än vi vågade tro faktiskt. Med tanke på VM i Göteborg så har vi alltså trots det 950 närmare 1000 båtar. Någonstans mellan 950 000 båtar. Finns det några rena tjejbåtar? Jajamensan, vi har kontakt med flera stycken här också. Rena tjejbåtar, om vi nu ska kalla för tjejbåtar. Alltså båtar med bara kvinnlig besättning. Och de är på gott humör och... vi har haft på tråden 3-4 båtar och alla har ju gett sig den på att de ska vara snabbaste tjejbåten i år. Mm. Sen har vi ju pratat också med Ficke här på telefon och han ligger mycket bra till, så vitt vi vet nu på mellantiden, en smaragdbåt med Emil Sandberg. Den kille som har seglat flest seglingar till alla här, han har faktiskt varit med 31 gånger. Och han är på banan också vid frisk mod och tänker att försvara sin ställning som en av de absolut bästa i seglingen. Och galenskaparna? Ja, de har brutit. Jag pratade med Peter för ett litet tag sedan och fick kontakt med honom och då satt han på Stenhusbaden. Annars så seglar de i ganska bra kläder. Vad sa du? Annars har de bra kläder på sig. Ja, det har de. De brukar ha det. Men han gjorde samma som förra året. Han tyckte att det var lite för lite vind och han är ju lite galen. Så att han tyckte det var väsentligt mycket bättre att sitta i kajutan på Stenhusbaden. Mm. Då så, vi ska väl hoppas att det kommer att blåsa upp lite mer så att du får ännu mer båtar till dig där ute. Förresten, vad säger ortsbefolkningen om att ni invaderar på det här sättet? Ja, jag får säga att första året vi var här, det var 5-6 år sedan, så var det nog många som höjde på ögonbrynen lite grann att vi kom hit med högtalare och musik och allt vad det var för någonting. Men ja, och dessutom hade vi med oss en mas, ja, en man som tyckte vi var från torra land. Och det var många som kanske reagerade då, men vi känner oss idag oerhört välkomna hit. Jag vet inte om vi är det, men vi har en känsla till det. Vi kan ju höra om vi får några applåder från publiken om det nu kan höras. Ja, de så jag tror att vi har det rätt så trevligt tillsammans med publiken, seglarna och vi som är spikrar här. De tackar vi särskilt för. Tack ska du ha, Lasse. Ha det så gott. Nu så ska vi bege oss till Klädesholmen. Vi har fått tillbaka vår följebåt som har följt med ut och den båten har kommit med bilder från Klädesholmen. Ja, då ser vi bilder från Klädesholmen här och det ligger strax väster om Tjörn i sydändan. Och det är återigen Semkornbåten som syns. Det blir ju tyvärr så när det är lite vind att de största båtarna är de som vi hinner att visa. Ja, det märkliga är att just här börjar det blåsa upp nu. Ja, det är sjöbrisen som bygger upp nu som Pelle saknade. Så att det blir väl kanske en 5-6 meter om en liten stund. Ja, det är de stora båtarna. Här kommer Semkornbåten för en babordshals. Dikt bidde vind. Bidde vind, vad betyder bidde vind? Då ligger man så nära... Man går så högt i vind som båten kan göra. Segla så nära vindögat som möjligt. Det är det man gör när man kryssar. Mm. Hallå, hallå. Jag tror att vi har en seglare från Båteviken med oss. Hallå? Ja, jag står nere i Kårvik och tar mellantiden här. Lars åker upp till. Hej du, hej du. Hej. Hur ser det ut framför dig? Jo, här är det härligt nu. Det är en strålande sol och en bra vind. Den kan blåsa lite mer, men den är fin i alla fall. Och motströmmen har släppt här nere också, så att här går det undan. Vi ska visa här på kartan var Båteviken ligger, Sven. Båteviken. Där nere, ja, precis. Så att det är precis innan man kommer ner till Tjörns sydspets. Hur många båtar tror du att du har framför dig just nu ungefär? Ja, jag ser nog kanske mellan 30-40 båtar där. Det var inte så många. Vad är det för stor? Nej, men den sträckan vi ser är inte så stor. Vi är skymda av höga berg på bägge sidorna. Så vi ser rakt över mot Dyrön. Va? Vi ser inte upp i Hockefjorden, utan vi har ett kort avsnitt här på någon distans. Med. Vad är det för storlek på båtarna, Lars-Åke? Ja, eftersom vi hör att det är du, Sven, så kan jag tala om för dig att den första NFN gick förbi här alldeles för en liten stund sedan med en korrigerad tid här nere på 603.
Och den bästa korrigerade tiden, om vi räknar bort några som vi har hört om tjuvstartat, är en DB1 med Evan. 521 har den. Det är glädjande, det är en Stenungsundsbåt. Ja, det är min gamle skeppare, det är jättekul. Så det är han som leder preliminärt än så länge ja, i båtrik? Ja, som vi ser det, vi kan ju liksom bara göra egna noteringar och följa de fem föregående, va? Men våra noteringar så leder Evan. Ja. Jag tror att vi... Så ligger ett par, kom det en krysspress här på, eller två stycken. Express White, heter de? Express, ja just det. Lady, White Lady på 5,49 korrigerat och så våra bröder Claes och Jonas Berntsson på 5,50. Ja. Det är bra det, tack ska du ha för samtalet. Tack ska ni ha. Hej. Jag tror att vi har en aktuell ställning från hur det står till vid Rönning, att vi ska få fram det i vår resultatservice. Så här ser vi. Förvånar det dig? Ja, det gör det egentligen inte. De här Formula 28-båtarna, det är flerskrovsbåtar. Och det här är flerskrovsstarten som redovisas. Och de är lite snabbare än den här lite större Formula 40 i lättvind som vill ha lite mera tryck i seglen. Men det här nu... De vad här som är kul är, Ragnhild, det är att det är en fransman som leder. Så det är inte bara en svensk segling detta. Jag ska inte ge mig på att uttala namnet, men... Jean-Baptiste. Ja, så kanske det heter. Mm. Sen har vi en norrman på andra plats. Sen har vi då Sven-Bertil Johansson, en Formula 40 ifrån Såtenäs. Som flyger i vanliga fall, en pilot. Nu flyger han lågt. Men det här kan man säga att... det här, vad det gäller resultatlister överhuvudtaget vad det gäller körn runt, att i och med att det finns ett lystal, att det finns ett handikapptal, så kan man egentligen inte bestämma, man vet inte vem som är segraren förrän alla båtar har kommit i mål, eftersom alla tävlar mot varandra. Ja, det är riktigt. Vi seglar efter ett handikappsystem som heter lyssystemet, och det baseras på erfarenhetsvärden. Varje båt blir tilldelad ett tal som man får fram genom att man har samlat in en mängd resultat under många år. Och så åsätter man ett tal som multipliceras med den seglade tiden. Och den, det, ja. Och den nya tiden som man får fram då, det är den som ligger till grund för placeringen i resultatlistan. Så man kan liksom egentligen segla mot sig själv mot ett bättre resultat, precis som i golf, att man spelar golf mot sig själv med det här handikappsystemet? Nej, det kan man inte göra, för att lystalet... Det bygger på vad båten maximalt kan prestera. Mm. Jo, men jag menar att man vet hur bra man ska kunna göra, ja. Och så kan man liksom tävla mot sig själv på det sättet. Det är riktigt. Ja. Vi har en båt med oss igen. Hallå, hallå. Hallå, ja. Hej du, vad heter du? Emil Sandberg. Var finns du? Jag ligger strax söder om Klädesholmen. Ja, då ska vi se, Sven. Ska du visa nu strax över Klädesholmen? Då har du kommit runt hörnet på Körn i alla fall. Ja, vi ligger mellan Berlin och Klädesholmen. Gratulerar, ja. Du har kommit en bit i alla fall. Ja, ja. Ja, hur är det? Ja, det är svettigt. Har du någon vind? Det... Ja, vi hade så väldigt fin vind här för en stund sedan, men nu börjar det att dö ut igen. Så att det allting kan hända just nu igen här. Det är ingen sjöbris som bygger upp. Nej, vi trodde ju det, med den har dött ut igen. Ja, jag ser inga moln jag heller. Nej. Ja, hur många år har du seglat körn runt, Emil? Ja, det här är 31 året, ja. Det är 31 året? Ja. Du har ju bara hållit på i 32 år, du. Ja, just det. Ja. Så du har alltså seglat alla år utom ett? Ja, just det. Det var jag. Du missade första året med kräftskivan, du var för ung. Ja. Du var inte inbjuden på kräftskivan? Nej, det var väl det som var snarare, ja. Nej, körn runt startade alltså som en kräftskiva, ja. När det blev fyra båtar gavs iväg klockan 11 på natten. Just det. Ja. Och sen var du med året därpå. Ja, just det. Ja. Vad bästa minnet under de här åren? Ja, det är klart att det har ju varit när man har blivit totalsegrare. Det är ju väldigt roligt på en sån här segling. Det är inte fel. Nej, det är skoj. Du har vunnit två gånger, Emil, tror jag. Ja, just det. Hur går det för dig idag då? Ja, det har gått väldigt upp och ner. Vi gjorde en ganska dålig start. Men sen så tog vi upp oss och låg jämsides med den som är värsta konkurrenten i våran klass här då. Hur många har ni i båten? Det är 3-4 stycken. Det är mina två söner och deras kamrat och jag. Håller ni sams?
Ja, det får du fråga dem här. Det kan gå tufft till ibland när man kommer för nära andra båtar. Jag har hört att det kan ibland låta illa ute, ja, på sjön. Det får du inte göra i den här båten. Det är en grundregel som vi har. Den är nedärvd. Ja. Ja. Nu har vi bilder direkt ifrån Kyrkesund. Jag kan informera dem, Emil. Där, jag tror att det är Hamlet som passerar för fulla segel. Jaha, han leder då, ja. Ja, Tre Kronor har passerat lite för honom. Jaha. Lycka till i fortsättningen, du. Tack för att vi fick ringa upp dig. Tack. Och vi har varit med ute på en båt. Mobitex heter den. Kan du berätta något om den? Ja, det är en 44-fotsbåt som... Det är en duktig besättning ombord. Mm. Seglar alert. Vi ska se hur det går till att segla. Vad var det som hände vid starten egentligen? Ja, det var lite trångt där ett slag. Vänneland kom upp i Lovart och det var lite skrik och sånt, men det gick ju bra. Jag tycker vi kom iväg väldigt bra på starten. Men sen låg ni och psykade varandra lite innan. Är det sånt man håller på med? Det är sånt som hör till sporten. Det är en del av spelet. Att man har rätt att liksom försöka jobba upp en plats på linjen. Och vi var ju långt framme, så det var en bra. Jag tror vi tog starten faktiskt. Den vinden vi har idag, hur är den att segla i? Ja, det är idealiskt för oss. Är det en lättvindsbåt det här, eller? Ja, det är en lättvindsoptimerad båt i det. Så vi får väl se vad det blir utav det hela när vi kommer i mål. Vad håller du på med egentligen här ombord? Vi håller på att trimma genuan och sköter den nu när vi kryssar mot vinden. Vadå trimma genua? Vad är en genua och vad är trimma? Genuan är det här förseglet som vi har fram till på båten. Och det gäller att ha den i så optimalt läge mot vinden som möjligt. Och det gör du på helt på eget ansvar, och skepparen har inte med det att göra, eller? Ja, för det mesta ibland har han ju synpunkter, men det brukar jag sköta själv. Är det du som bestämmer allting ombord här? Nej då, det är väl... Vi kan säga så att när det är hårt och när det är kris eller någonting, då är det jag som bestämmer. Men annars så är det många som är med och deltar i besluten när det är så här lätt och fint. Det är bara bra om många hjälper till och tänker och letar vind och så. Mm, så kan det gå till där ute på havet. Att segla du har varit med och seglat i uttagningen till Amerikas Cup. Att segla i sådana sammanhang, vad är det viktigaste då? Det som jag tycker är viktigast när man seglar i en stor båt där det är mycket folk ombord, det är att man ingår i ett lag och man måste spela på sin position i det laget. Att man inte går in på någon annan del av planen så att säga, utan man håller sig där man ska vara. Mm. Genom varje situation. Men då är det viktigt också att man kan behärska andra moment än sitt eget. Ja, men som jag sa, framförallt ska man spela på sin plats. Man ska plan. Stanna kvar. Man ja, ska helst. Inte om man inte får en direkt order att gå dit, stötta upp där, då flyttar man på sig. Så sammanhållningen är egentligen det allra viktigaste? Ja, det är det. För det är ju trots allt så att om man råkar in i en situation, att det händer någonting ombord, och man lämnar sin position utan att någon vet om det, så att säga, och stöttar upp, så kanske den här situationen rirrar upp sig på något vis. Och då saknas du på din egen position i nästa sekund. Då kan hända olyckor istället. Hallå, hallå, nu har vi med oss en seglare igen. Hallå. Ja, hejsan, vad heter du? Jag heter Stefan Petersson. Stefan? Petersson. Var finns du nu? Ja, vi är strax söder om Vinterholmen. Så vi ser fortfarande Körnbron. Och din stackare. Du har inte... Ni har inte kommit långt alls, du? Nej, det är inte många minuter. När men nu har det börjat blåsa. När startade ni? Vad sa du? När startade ni? Ja, 10.30. 10.30, så att ni har hållit på i några timmar och ändå inte kommit längre. Nej, det känns lite jobbigt. Ni har inte tagit vägen över Askersund eller så där? Nej, men vi funderar på att sätta på motorn ibland. Men det får man väl inte? Nej, det får man inte. Har du någon vind nu när du ligger där? Ja, nu är det fin vind här. Nu så gör vi nästan 5 knopar. Oj då. Ja, du har kommit 5 distansminuter
minuter ungefär, va? Ja, vi höll på vid under Körnbron i en timme ungefär och drev fram och tillbaka. Fanns ingen vind där överhuvudtaget då? Nej, och massa motström. Ja. Ligger du allra sist eller har du några bakom dig? Nej, det är säkert 100 båtar bakom, vet du. Det känns väl skönt kanske? Ja, det känns bra. Vi har båtar med mycket lägre startnummer efter oss. Ja. Hur många gånger har du seglat Körnbron förut? Ja, det är första gången. Det är första gången vi är med i en segeltävling överhuvudtaget. Oj då, är det därför du ligger så långt bak? Nej, det vet jag inte. Det kan jag ha med det att göra. Men du har seglat förr? Ja, seglat har du förr. Ska du fortsätta? Ska du segla nästa år igen, tror du? Ja, om de har bättre vind så kommer vi tillbaka nästa år. Vem ska lova dig det? Ja, jag vet inte. Det kan jag göra. Det blir bättre. Det kan du göra. Ja, det blir bättre vind nästa år. Ja, det kan inte bli mycket sämre. Jo, det kan det. Det var sämre förra året. Alltså, det var det. Då fick vi 90 båtar i mål utav 1000 startar. Mm. Hur långt har de kommit som leder nu då? Eller de har kommit i mål redan? Ja, vi har väl Sony Semcon-båten, V60-båten, skulle jag tro ligger vid kraftledningen. Jaha då. Inloppet till Stigfjorden. Ja, just det. Lycka till i fortsättningen då. När tror du att du kommer att komma i mål? I 8-9 kväll eller något sånt där? Ja, det blir väl något sånt. Om vinden håller i sig. Ni har mat med er och så? Ja, fast det börjar ta slut. Vattnet börjar ta slut. Jaså? Det är ju synd, för det är den viktigaste biten. Ja. Utan vätska klarar man sig inte. Mat går, men... Ja, men det är viktiga kilon. Du vet, de vill man inte ha med sig. Nej, okej. Okay. Lycka till du. Mm, tack. Hej då. Vi ska visa en ny resultattavla. Ja, det här visar då resultaten från läget i Rönnäng. Kölbåtarna. Ja, och det är den riktiga kölbåtsseglingen. Och etta där har vi Claes Oleander i en Dynamic 35. Den båten heter Dynamit och seglar för Stenungsunds segelsällskap. Han var totalsegrare för övrigt 1986, vann han kör runt. Evan Thorsson, tvåa där, är också från Stenungsund. Stenungsunds segelsällskap. Han har som bäst en andra placering 1993. Så har vi Thomas Ottosson, en flerfaldig mästare i både Smaragd och Max Reiser. Han har vunnit SM i båda klasserna i år, vet jag. Så det är inga dunungar som ligger där framme. Fyran Lennart Jansson, det är vår Mobitex-båt som vi såg ett inslag utav förut. Sen har vi Team DHL som jag tippade faktiskt ett inslag här med TV4 då, som en liten slamkrypare. Mm, ja, som inte riktigt visste hur. Ja. Och den är inte helt ofarlig än som vi och ser. Och de kommer från Trollhättan, så där kan man segla också. Man behöver inte vara Körnbo. Tydligen så tränar man i slussarna där, kanalen. Det finns många båtar från inlandet också. Vi har en mängd båtar med från sjöarna och uppåt till landet. Och här ser vi då Bill Gustafsson, Birger Vasenius och Magnus Falk som ligger sen. Många båtar från inlandet, många båtar från Vänern. Det finns från flera olika ställen. Och någonting som jag tycker är väldigt roligt är att Körn runt i kajak kan man också passa på. Göran Jansson och Ingevar Hellberg från Vänersborg, de har börjat praktisera ett Körn runt i kajak. Tredje året i rad är det som de nu gör det. Och för två år sedan så då blåste det väldigt mycket och då hade de svårt att hänga med seglarna. Förra året då blåste det inte lika mycket, så då vann de som paddlade kajak egentligen, även om de inte var i samma klass. Nu har vi en ny båt med oss, en riktig tjejbåt. Hallå. Hallå, ja. Hej. Hej. Vad heter du? Klara Livblad heter jag. Var finns ni? Ja, vi har passerat Lilla Bratten, ja. Och kära någon, då har ni inte kommit så långt, du? Nej, vi har inte kommit så långt. Nej, vi har inte haft så mycket vind. Ni har inte det? Nej. Hur känns det att bara ligga där och kajka så att säga och inte komma någonstans? Ja, det var lite jobbigt ett tag, men nu så har vi seglat om. Ni har seglat om flera? Ja, nu har vi gått om flera, så nu har vi fått upp hoppet igen. Hej Klara, nu är det Sven som pratar ner. Jaha, hej Sven. Det var jag som hade lite diskussioner med din anmälan en gång i tiden, om du minns. Jaha, okej. Okay. Du seglade en gammal R5, en träbåt, om jag inte missminner mig. Ja. Det är lite speciellt ute på havet idag väl, med den typen av båt. Ja, det är den. Det är inte så många. Nej. Ni har seglat många gånger, kör runt. Nej. Aha. Det är första gången. Det är första gången. Varför är det en ren tjejbesättning? Bra fråga.
Ja. Varför inte, säg? Nej, precis. Nej, precis. Så är det. Lycka till i fortsättningen, du. Ja, tack. Hej då. Hej. Nu så ska vi följa med ut på en följebåt för att se hur det står till där ute när i gyttret. Ja, vi är 6 tjejer som har kapseglat i några år och som har satsat nu på kapseglar då. Ordentligt den här säsongen, och nästa säsong så går EM i 24 i Marstrand. Och det är det vi siktar på att vara med på då. Hej! Hej! Tjena. Har inte ni en väldigt modern båt för att vara vikingar? Jo, men... Jag vet. Var det ni som tog vinden för oss? Ja. Vad är vinden? Jag heter ju Barbarossa-båten, så... Ja, men ni står ju närmsta stilla här, va? Ni får ju göra någonting. Just nu. Vi kommer på slutet. Om ni kommer bakifrån och så puttar lite här, så får vi bra fart. Det är rätt okej. Ja, det ringer vidare. Förra året kom vi till Brattön efter 3 timmar, så vi hittills ligger vi jävligt bra faktiskt. Hej, vad har hänt här? Det är båten sjunker. Den är vattenfylld, skroven. Det är gott. Den sedan ligger ganska långt där. Jag undrar varför vi är så dåligt, så kolla. Man går över och sätter sig på den sidan, så sjunker den båten. Ja, det sjunker, kan vi säga. Hej, sista start gick för 2,5 timme sedan och ni ska precis placera startlinjen. Hur förklarar ni det? Rätt så bra vind. Trevlig vind. Det är inte så mycket att säga. Första gången vi är med. Men det måste ha hänt någonting i starten i och med att ni inte har passerat linjen än. Jo, fan, vi har varit uppe med nästan linjen förut. Ja, vad hände sen då? Ja, experimentera lite grann. Det gick så bra. Spännande att följa med där ute. Nu har vi ett telefonsamtal till på gång. Hallå, hallå. Hallå? TV4. Ja, vem har jag med? Vem är det som är där ute och seglar? Nu hör jag väldigt dåligt om det är Agneta som pratar med mig. Eller? Ja då, det är Agneta som pratar med Lasse. Hej Lasse. Hej Agneta. Nu är du nere du är i Kyrkesund, ja. Ja, det är, jag är här nere och är en härlig stämning. Mängder ute folk, men tyvärr lite dåligt med segel. Det är det. Har du inga båtar alls där? Nej, det har jag inte. Här har alltså passerat, som jag sa, sista båt som passerade här var Sony Semcon-båten. Nu börjar vi att se lite segel nere i rännan här. Och jag tror, tyvärr är det så att vår sändningstid snart är över nu. Men lagom när den är över, då kommer det antagligen att vara mängder av båtar här i Kyrkesund. Mm. Vi kanske kommer att ha en annan sändningstid nästa år, vem vet, eller också så blåser det andra vindar. Det här med vindarna, det är nyckfullt, det kan man inte råda över. Nej, det kan man aldrig, och oavsett vad som händer nästa år så tror jag ju säkerligen att vi får en, som det har varit hittills, allt bättre och bättre segling, och vi hoppas ju verkligen att vi kan få vara med på en kanske lite bättre sändningstid nästa år. Då. Bättre och bättre. med mer båtar menar du som passerar Kyrkesund? Det är mer båtar i racet, men det kunde vara roligt om fler båtar hade passerat Kyrkesund. Det brukar vara dramatik i Kyrkesund egentligen. Ja, det är ju det mest spektakulära stället att vara på. Det är därför också bergen här är alldeles klädda med människor. För de väntar ju nu på den stora ansamlingen utav hundratals båtar som ska försöka klämma sig igenom det här lilla sundet som är lite drygt 100 meter brett bara. Mm. Men än så länge så är det bara de stora båtarna som har passerat, och bland annat Sony Semcon som just nu ligger i ledningen, kan man säga. Ja, jo, det är sant, sanning med modifikation, för faktiskt är att om man nu tittar på lystal och de som har passerat nere vid Kåreviken, så är det faktiskt en Stenensundsbåt som heter Dynamic 35 med Claes Oleander som har den sammanlagda ledningen. Så det blir spännande in i det sista vem som kommer att vinna. Tack ska du ha. Tack själv. Och jag tror att vi kan titta här nere på målbåten, hur det ser ut där nere där båtarna egentligen ska gå i mål. Där det inte finns några, ja, det är inte någon som har gått i mål än, men här skulle de egentligen ha gått i mål precis nedanför oss där vi sitter. Sändningen börjar närma sig sitt slut, Sven. Vilken båt är alltså Sony Semcon som leder just nu? När ungefär vet man vem som har vunnit? Ja, så som vädret har varit idag så kan vi nog inte utlova någon vinnare förrän alla har gått i mål i stort sett. Och det kan bli framåt kvällskvisten? Ja. 8, 9, 10 på kvällen? Ja, just det. Efter klockan 24 räknas inga?
Jo, då får man ta egen tid eventuellt. Ja. Men om vi tror att slutsegraren ligger bland de sista där, så ligger vi kvar och tar allas tid. Mm. Många tusen seglare har alltså varit med idag och 25 till 30 000 människor som har suttit och följt sändningarna. Förutom alla ni tv-tittare förstås. Vi på TV Fyrstad och Stenungsunds segelsällskap, vi tackar för oss och hoppas att ni har fått fina vackra bilder här nere från Bohuslän. Och kanske fler kommer börja segla efter det här, vem vet. Hej då! Kör runt 95 sponsrade.